Hej! Idag ska jag visa en lägenhet som har en helt otrolig utsikt över Saltsjöarna. En trappa upp så möts av den här balkongen som leder oss in i bostaden. Väl inne i bostaden så möts av ett modernt kök och rymlig plats för ett matbord. På detta plan ligger också bostadens första sovrum samt badrum. Tar vi en trappa upp så finner vi vardagsrummet med också plats för en extra bädd. På ovanvåningen finns det också ett litet badrum. Från vardagsrummet så har man också tillgång till den här balkongen med en helt fantastisk utsikt. Är det här en lägenhet som faller i smaken så kontakta mig så ska ni vara klara. Välkommen hem!